Hej på er! Idag är vi tillbaka med ett avsnitt av Kommer du att överleva? Jag vet att det var väldigt länge sedan vi hade ett sånt avsnitt. Och varför är Elinda i brunt hår för? Ja, jag får fixa det senare. Men jag är i alla fall väldigt glad över att spela in den här igen. För jag tycker att den här utmaningen är väldigt kul. Och jag tror att ni också tycker det. Det är i alla fall vad jag har sett i kommentarerna. Så idag är vi tillbaka äntligen med en Kommer du överleva-utmaning. Och som ni ser har alla tjejer fått en liten mindre makeover. För att det mesta CC:et som var på dem hade jag inte kvar. Så enkelt var det. Smiranda badar, Elinda står i mobilen och vi går in och ändrar hennes hår. Du ska ha svart hår och ögonbrynen ska matcha. Så där. Nu ska allt vara som det ska vara. Och så vaknade Jenny igen. Men nu ser hon ut... Nej, vad händer med hennes ögonbryn nu då? Och Esmeraldas ögonbryn är också fel. Ja, strunt samma, jag orkar inte. Det håller alltid på så här. Men det brukar ändra sig om man byter till vardagskläder. Nej, ja. Strunt samma, nu ska vi leta efter lite grejer de kan plocka. Så får de fiska sen. För att de måste hjälpa till. Gräv. Gräv. Alltså de är... Nej, sen tror jag bara att det är... Det är väldigt mycket som är redo att skördas i alla fall. Det är ju bra. Och gräv. Så får du fiska sen. Gå och fiska så ser vi vad Esmeralda gör. Hon ska gå på toa. Och som ni kanske ser så har jag tagit ut modden som gjorde att det inte blurrade så här. För jag tycker att man, alltså, det ser lite fel ut när barnen ligger i badkaret och inte har blurrat, tycker jag. Men hon ska äta lite. Så ska hon också få fiska sen. Kalksten hittar hon. Nu har jag glömt bort, har vi skickat dem till skolan? Nej, det ser inte ut så, va? Vi testar och fortsätter att inte skicka dem till skolan så får vi se. Hur länge kvar har hon på sina... Okej, jag spelar på normal alltså. Då vet jag. Använd. Ta ett bad. Och sen... Ja. Sen så. Nej, du ska inte... Först ska du slänga. Sen ska du gå och fiska. Sen ska du sova. Åh, vi har en koplanta tydligen. Det hade jag glömt bort. Den är värd ganska mycket pengar. När den är stor. Har hon någonting i sin? Nej. Men här, nej. Här borde vi ha en del. Den kan vi sälja på en gång. Oj, nu mår hon väl. Jag tror hon får strunta i och fiska. För hon mår upp väldigt dåligt. Det ska hon inte göra. Vi säljer bara.
struntar i att öppna upp dem. Skynda dig på toa! Spring, spring, spring! Varför är alla blå i mitt spel? Varför går Bella Goth i sina finkläder mitt i natten? Spring på toa! Okej. Hon fångade en fisk. Jenny har vaknat. Hon kan få rensa ogräs. Det ser de ut att behöva. Oh, gud, vilken stor trädgård vi har. Vi måste verkligen se till att tjejerna växer upp snart så de kan hjälpa till. Det här kommer inte Jenny klara av själv väldigt länge till. Oj, hon har väldigt dåligt med umgänge. Måste du sova nu? Nej, du kan prata med Jenny ett tag. Intresserad om naturen vill du göra. Då kan du passa på det. Intresserad för naturen. Ska man göra två flugor i en smäll? Nej. Kunde man inte det? Jag hade för mig att man kunde. Jo, nu va? Eller? Nej. Det ser inte ut som att de pratar med dem. Tråkigt. Ja, då får du gå och sova. Oj, nej, det var inte din. Elinda. Men vi är snart klara här så ska hon få gå och... Nej men! Varför försvann inte ogräset? Jaha. Nej. Va? Ah, ja. Säger du det så? Det blir lekfull i alla fall av badkaret. Jaha, lek i badet, inte konstigt. Men... Det är ju kul. Mäta den, så det var ju bra. Sen måste hon äta. Och plantera någonting. Nej, tyvärr, du har tillräckligt mycket. Oh, kolla! Koplantan! Jag tror att det är något fel på den här. Det är liksom två i en. Och... Ja... Jag har ingen aning om vad som är filmen. Men vi säljer den. 475 simdaler. Sälj. Titta, vi börjar komma någonstans. Ja, vatten ska du få göra. Och du vill lära känna Esmeralda. Ja, hon borde ju vara den som vaknar först. Men... Jag måste kolla upp reglerna. Om vi kan börja bygga hus med pengarna eller vad det är vi ska göra. Jag gör det medan hon vattnar sina blommor här. Ja, det ser ut som att vi får göra vad vi vill, i princip. Så jag kan ju
börja utvidga så att vi har mer än bara ett badrum. Det var ju kul. Men jag väntar med det tills jag känner att det är ihop lite mer. Så kan jag göra en... Om det blir tillräckligt så kan jag göra en... Nej, hoho! Ja. Och samma sak för Linda. Ät lite mat. Så ska du gå och fiska sen. Vi kör två stycken. Du får toa. Och så får du lära känna henne. Lära känna. Ville du? Hade du som önskan? Det här håret är jättefint. Verkligen. Jag hittade det på Tumblr. Det är verkligen superfint tycker jag. Jag är så glad att jag hittade det. För jag såg det på en profilbild. Och så var det ju såklart den som hade skapat det. Men jag letade ganska länge innan jag fick hitta det. För det var ett tag sedan. Skaparen hade gjort det. Sov. Hur går det för dig, Linda? Det går bra. Åh gud, vad fult när de har... När de har... vita ögonbryn till svart hår. Men, men. Ja. Oj, men gud. Hon såg rädd ut nästan. Lilla Linda är borta från skolan. Om hon är borta för många dagar blir hennes betyg lidande. Jo, det har vi sett. För hon är på det röda. Ja. Men. Det gör inte oss någonting. Hon fångade... en guppy. Så får Linda gå och leta lite stenar igen. Det var hon bra på. Nej, de har inte. Jo, det har de. Jag trodde inte de hade respondat den. Respanat. Kanske heter det till och med. Men det hade de. Där. Och där. Och här. Nu är det kön full. Så. Det var en här va? Ja. Och jag vet att det har kommit ut ett nytt gamepack och jag är jättesugen på att köpa det, men just nu har jag inte råd. Så jag måste vänta tills nästa månad och då kommer en first impression, jag lovar. Så ni också kan se vad det är för någonting och se om ni vill köpa det ni också helt enkelt. Men det heter ju äta ute. Och det handlar om att man kan äga restaurang och åka till en restaurang och äta och så vidare. Så det jag, lilla jag har sett, jag har valt att inte kolla allt för mycket än. Jag ska kolla Sims Deluxe. Vad heter det? First Impression. Tror jag. Eller om jag ska vänta tills jag har köpt det själv först. När jag kollar. Men... Ja. Tyckte du? Varför kan du inte trycka på att hon ska gå hem? Vi säljer grejerna. Men först kan vi avla groda. Så. Så har vi lite mer pengar. De var värda ganska mycket ändå. Bra. Sälj, sälj, sälj.
I min beskrivning har jag nu lagt till sådana frågor som ni ofta ställer till mig. Så har jag lagt in svar. Så kolla gärna där om det är någonting ni undrar som jag redan har svarat på. Så finns de där. Det är under FAQ som står för Frequently Asked Questions, alltså vanligt eller ofta frågade frågor i princip. Så kolla där först innan ni frågar någonting, så annars så kan ni gärna fråga, för jag svarar gärna på era frågor. Så ser att hon behöver gå på toa och äta någonting. Ta en snabb måltid. Just det, nu kan de ta vatten också. Det ingick i den nya uppdateringen som var. Men, jo, då. Sälj och sälj. Nu börjar vi, oj. Nu börjar vi ju komma upp i ganska bra pengar ändå. Jaha, för att jag tryckt på fel tvilling. Åh, gud. Ja, men nu. Nu tror jag väl att vi börjar. Min rektor ringde för att säga att min skolprestation var lite darrig. Om jag inte passar mig så kan jag bli nedflyttad. Jag fick rådet att fokusera på mina skolmål och vara på gott humör i skolan och komma i tid varje dag. Tyvärr så kommer inte det hända. Gå på toa och sen tror jag att vi avslutar för dagens avsnitt. Så skriv gärna om ni vill ha en liten speed build innan nästa avsnitt. Så, eller om ni bara vill att jag ska ha gjort om deras tomt. Så ses vi i nästa avsnitt.